Ja, det var Roger här ute i naturen igen. Jag har kollat om isen håller, och det gör den faktiskt. Nu har det frusit på ordentligt. Och är det någon som vill vinterbada här på Lomtjärn, så tyvärr, jag tänker inte hugga någon vak. Däremot så får du ta ett bad i snön om du vill. Ja, det är ju fantastiskt här ute som vanligt. Och jag längtar ju lite grann till mitten på december då allting vänder, då vi får mer ljus. Men just idag så har det varit ett fantastiskt ljus. När jag tänker på ljus så tänker jag på ljuset i oss. Alla, vi har ju alla ett ljus i oss någonstans. Men oftast är det ju så att vi fokuserar kanske mer på mörkret i oss, eller allt det som inte känns bra. Men oftast, i alla fall i min värld, så är det ju så att, tack och lov, att det känns mer bra än mindre bra. Riktigt dåligt är det nästan aldrig för mig. Tack och lov. Däremot så jobbar jag med människor som inte alltid mår så bra, utan de söker ljuset i sig, och det brukar jag försöka hjälpa människor med. Och det är nog något som jag tror i alla fall som vi kan jobba med hela livet. Det har jag gjort de senaste decennierna och lär väl fortsätta de närmaste. Men det är en spännande värld att upptäcka sig själv på djupet.